Hej mina små vänner! Som ni såg så har jag nu tagit tag i mig själv och gjort ett intro till Saturday Vlog. Och jag måste säga att jingle-melodin jag gjorde låter hur flummig som helst. Men introt blev ändå rätt okej, tycker jag. Det har visat sig att det faktiskt är en bunt från min klass som tittar, så jag får väl skärpa mig lite. Hej kompisar! Hänt i veckan! Jag spräckte ju min satans iPod-jävel förra helgen. Jag vet inte om ni ser så bra här. Oh, ser lite sådär. Tappade den i badrumsgolvet. Det var ju mindre roligt. Men det funkar i alla fall, det är lite det som är huvudsaken. Jag får lite glasskärvor i fingrarna, men det får man ta. Den här veckan har jag faktiskt tagit mig tillbaka till skolan. Jag gick 3 av 5 dagar och jag gjorde väl inget speciellt, jag gjorde mest skolgrejer. Inte sådär värst jätteroligt. Men i tisdags planerade jag att åka till science fiction-bokhandeln på rasten för att köpa lite mango. Ja, jag menar manga. Men när jag kom dit så hade de stängt för renovering, så jag fick åka tillbaka. Antingen var det det eller så gick jag till fel butik. Men vad fan, jag hittar ju inte i stan! Anyway, ikväll ska jag och min kompis på våran kompis spelning med hennes band Heavy Tiger, och det tror jag kommer bli trevligt. Något mer intressant har inte hänt den här veckan, förutom att jag har börjat jobba på lite mer musik. Här är ett litet smakprov! Wait for it. Funderingar. Jag funderar seriöst på att ta bort funderingar och lägga till något annat, men jag vet inte vad. Vad tycker ni skulle vara roligt att se? Kommentera här i det. Fast jag kommer för sig precis på en fundering som jag skulle kunna dela med mig av. Det är nu, ni vet, när man har så här skjorta som jag ofta har, så är ju bröstfickorna på vänster sida. Jag skulle vilja ha dem på min högra sida istället. För liksom, man kan ju lägga mobilerna, eller ja, som jag har nu, en iPod här, i fickan. Men, jag tycker det är så jävla obehagligt att ha iPoden, eller vad fan det nu är, precis vid hjärtat, liksom, på vänster sida, eller ja, jag vet inte riktigt var hjärtat sitter, det sitter väl här någonstans. Men det känns liksom som att det kommer strålning direkt in i hjärtat, vilket är lite obehagligt, och det är jag besviken över. Det känns, av någon anledning, mindre obehagligt att ha den på den här sidan. Pinigt! Veckans pinsamma kommentar kommer från användaren Groterfy, som skrev följande. Mitt livs pinsammaste händelse hände i fredags. Klockan var cirka 2 på natten och jag var på väg hem från en kompis när jag stötte på en lekpark med en barngunga som var formad som en babyblöja. Fattar fortfarande inte riktigt varför, men jag satte mig i gungan och jag fastnade i den. Det var omöjligt att komma upp och ville inte ringa till en kompis eller familjen, för det var alldeles för pinsamt. Så jag ringde 112 och det slutade med att polisen fick komma och såga sönder gungan. Alltså what the fuck man? Eller woman? Eller vad det nu är? Visst ska jag förstå att det kan vara lite kul att sätta sig i en babybarngunga ibland. Men det är väl självklart att man fastnar i den. Och jag kan bara föreställa mig hur det såg ut när polisen kom där och du bara satt fast i baby gungan. Jag skulle inte vilja ha varit med om det i alla fall, kan jag säga. Men en sak jag undrar över där är att varför tyckte du det var mer pinsamt att ringa till en kompis eller till familjen? Det borde väl vara mer pinsamt att ringa polisen för att du sitter fast i en gunga. Och sen till råga på allt att de fick såga sönder den. Ja, whatever. För inte alls så länge sen, jag för mig att jag var på sportlovet, eller var det jullovet? Skitsamma. Jag, min familj och min kusin skulle i alla fall på bio. Och vi hade så här biljetterna redo. Vi skulle sitta bredvid varandra. Allting var nice. Men när vi kom in så satt det redan några på våra platser. Och enligt deras biljetter så skulle de faktiskt sitta där. Alltså hade det blivit något konstigt fel, vad jag förstod. Så vi gick till han som river biljetterna och bad om hjälp. Och ja, han hjälpte oss, men han blev ju såklart nervös. Och vi fick stå upp i biosalongen i säkert 10 minuter och dra till oss all uppmärksamhet. För vi hade ju inga platser. Men till slut så fick vi sprida ut oss lite och sätta oss på några platser som inte var upptagna. Zaza, skriv en pinsam kommentar här nere eller skicka in ett pinsamt videosvar, så kanske du kommer med i min nästa lördagsvlogg. Veckans frågestund. Här kommer denna veckans 5 frågor och svar. Hur ser det ut i håret när du inte har fixat det? Jag tänkte skippa den här frågan egentligen, men sen i morse så tog jag en webbkamerabild och den såg ut så här. Som ni ser så ser ut som ett monster. Vilket ämne skulle du helst skippa? Varför? Alltså jag går ju på gymnasiet nu, så jag har inte alla ämnen som
ni kanske har, för de flesta som tittar antar jag går i grundskolan fortfarande. Vilket är helt okej. Men när jag gick i grundskolan så var det ämnet som jag hatade mest, tror jag, hemkunskap. För jag var så himla kass på det. Men nu när jag går i gymnasiet så är det ämne som jag gillar minst, är nog tyvärr tyska. Jag brukade gilla det jättemycket på grundskolan, men nu har jag blivit så mycket sämre på det. Jag gick ut med MVG, tror du eller ej. Och nu ligger jag på D, vilket motsvarar G+, typ. Varför började du vlogga? Alltså, hur det hela började egentligen var när jag var med i Lilla Melodifestivalen. Och vi stannade på hotell där inne i Stockholm, hela bunten. Så hade jag och några därifrån lite tråkigt, så vi började filma oss själva och prata lite om vad vi gjorde på dagarna där. Och la upp det på YouTube. Och det var väl egentligen så det började. Och sen några månader senare så startade jag Philip Winter TV. Och allt eftersom så började jag vlogga mer och mer. Det egentliga skälet är väl ändå att jag vill kunna se tillbaks på mitt liv om några år. Det är liksom som att om typ 5 år, då jag behöver ju liksom ingen tidsmaskin. Jag kan ju bara gå in på YouTube så kan jag se vad som har hänt för 5 år sedan. Det är ju asgrymt. Så det är lite som en tidsmaskin, ser det. Plus att det är så jävla roligt också. Vilken artist får du mest inspiration från när du skriver låtar? Alltså det är väldigt olika. Jag kan få mycket inspiration av Daniel Adams Ray och Oscar Lindros. Snoke alltså. Timbuktu. Eminem såklart. Och ja, det finns liksom massa bra som jag brukar lyssna på. Alltså det är lite olika, men de är några av dem. Hur kom du på att du skulle söka till Lilla Melodifestivalen? Det var 2009. Jag hade skrivit musik i ungefär 1 år. Jag tänkte, vad fan, jag vill gå vidare lite. Så jag kom att tänka på Lilla Melodifestivalen. Och så sökte jag upp det på internet och reglerna för det. Och ett litet tag senare så skickade jag in 3 låtar dit faktiskt. Varav 2 visade sig komma till slutkastingen. Alltså när det är 20 pers som har gått vidare till en typ audition. Och sen gick min låt Jag lovar och svär vidare därifrån till själva finalen där det är 10 stycken som spelas in i TV. Och det var roligt! Skriv en fråga i kommentarerna eller lämna ett videosvar så kanske jag svarar på just din fråga. Innan vi knyter ihop säcken så att säga, så vill jag bara säga ett par välvalda ord. Okej, kanske inte så välvalda, men hur som haver. Jag är ju bara några få prenumeranter ifrån att få 500. Så om ni inte redan prenumererar så gör gärna det, för det betyder mycket för mig. Och visa min kanal för era vänner och så, för det finns säkert någon av era vänner som gillar mina videos. Mitt högsta mål just nu är egentligen att nå 1000 prenumeranter, men det är ju en bit kvar dit tyvärr. När jag passerar 1000 prenumeranter så kommer det en specialvideo. Fast jag har ingen aning om vad den. Ja, nu är det dags för mig att dra. Puss, ha det fett bra.